Ja, Julia, match mot Skottland imorgon. Vad är dina tankar om den fighten? Nej, men det ska bli kul att spela igen. Vi gör en bra prestation mot USA. Så den har vi liksom i ryggen. Så att, det känns taggat. Kul. Du fick komma in senast. Vad säger du om din egen insats? Jo, men helt okej. Jag är lite avvaktande, lite tveksam så där första 10. Men sen så tycker jag att jag kommer in i det mer och mer. Och får till något avslut och sådär. Så, där, så att, helt okej ändå. Och dina möjligheter att spela mot Skottland? Ja, det hoppas att jag får göra ett inhopp eller så. Men hur är den här fasen nu när truppen ska snart tas ut och det är många som slåss om platserna? Hur känner man? Nej, men jag försöker ändå inte tänka så mycket på det. Alltså, vi är många här på lägret och det är många spelare där hemma också som gör det bra i sina klubblag. Så att, det är bara att köra på och försöka vara avslappnad. Men känner man sig extra nervös när man kommer in då och vet att nu är min chans att leverera? Man vill ju absolut leverera, men jag försöker inte tänka på det så, utan man vill ju spela matchen och vinna liksom, göra en bra prestation. Hur mycket pratar man om det sinsemellan i laget? Inte mycket alls faktiskt. Nej. De äldre spelarna som har varit med ett tag, försöker de liksom prata dem med en och sådär om situationen? Alltså det är inte så mycket att snacka om det. Det är ganska lugn, ganska chill miljö sådär. Jag antar att du hoppas på en EM-plats i varje fall. Absolut, ja.